Ska du rösta i år? Ja, det hade jag tänkt göra. Ja, det ska jag göra. Ja, det ska jag. Ja, precis. Första gången blir det. Är det första gången du röstar? Det är det. Hur känns det? Lite nervös, men ändå roligt att kunna få påverka samhället. Det känns spännande faktiskt. Nu får man äntligen vara med och tycka till och så. Det är lite nervöst. Det känns kul, det är intressant. Det känns som vår generation har, det är mycket vikt på våra axlar. Att vi måste liksom ta hänsyn till typ miljön, immigration. Det är ju frågor som är väldigt närvarande. Nästan så akuta som den här. Ja.